Martin Falkeborn, grattis yes. till studenten. Tack så mycket. Känns det bra? Känns jättebra faktiskt. Känns det att ta ett steg mot vuxenlivet? Jo, det är kul att få känna på det här livet också. Du slog inte upp någon skada under flakturen? Nej, bara lite skrubbsår på knäna, men det är lugnt. Mm. Du har inte debuterat i A-laget än. Det känns som du kommer närmare. Ja, jag drabbades av köttfeber i vintern, så jag legat efter lite med träning och sådär. Men nu känns det mycket bättre. Jag kom igång med träningen och känns bara positivt faktiskt. Berätta om din spelstil. Ja, vad ska man säga? Jag är en snabb, hårt arbetande back- och mittfältare som gillar att löpa mycket och ta för mig och ja, springa mycket. Det är väl min spelstil. Jag hoppas att du får debutera i A-laget snart. Det hoppas jag också. Tack!